Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, ja, tak, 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 tak. Bom, bilen i bang, bombar det man. Va? Det är inte bra det här, ungdomar. Rasse! Ja, jag tycker ni var bra. Hörru du, vi har släpat in pukor och trummor och allting, en massa med bullermaterial för att det ska bli ett ordentligt B-buller. Och så kommer du med din lilla låda och ett litet fling. Det är ju löjligt. Det är ju ingenting. Och fling som inte bara på B en gång. Nej. Vadå B? Bokstaven B som ser ut så där och låter b b b b, ja. B som i boom bang, bang. Binga, binga bonga da, da. Jag tror jag förstår, ni vill att det ska vara liksom lite mera B ljud just lite precis. Boom lite oväsen och helt ok boller och bom bingeli bang boller och bom bingeli bang bombade man. Rasse! Där satt det! Va? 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 Eller? Jag undrar om ni är så nöjda med mitt buller. Ni kanske vill att det ska vara lite mer B-buller. Okej, okay. Vill ni ha buller? Så ska det vara! Ja. Buller och bong. Bingelibang. Buller och bong. Bingelibang. Bombade man.